på er. Det är en stor dag idag, för det är alltså final av Farmen. Det känns ju helt sjukt att de här veckorna har bara rusat på. Och det är final, och jag är med i finalen. Ni vet ju redan hur det går. Jag vann, alltså det är helt sjukt, men jag har inte sett avsnittet än, utan det släpps nu om några minuter. För det här blir liksom lite efterhand inspelat, eller liksom upp, som ni kommer kunna se det här, som ni förstår. Så jag kommer reagera på avsnittet, inte hela avsnittet, utan det blir bara liksom finalen, det sista då. The final cut liksom. Mellan mig och Johanna, så att nu ska jag titta. Det ser ut som att det har kommit upp här. Klockan är alltså 12:30, 12:30 på natten här på Sri Lanka. Klockan 8 hemma i Sverige. Så att jag är rätt trött, det är därför jag sitter här i sängen liksom med kuddar och täck. Så att nu kör vi. Alltså jag har precis sett första delen av finalavsnittet. Och alltså jag sitter typ och skakar. Det är så konstig känsla, jag trodde inte jag skulle vara så här nervös eftersom jag vet utfallet. Men jag är svinnervös. Och så jävla pinsamt att jag, alltså jag har grämat mig, säger man grämat? Jag har liksom suttit och grubblat över den här frågan om vilken massa man använder när man håller på med fönster. Jag vet att det är shit liksom, men det slog helt slint. Bara för att han sa massa så var det så här fogmassa bara. Vad fan fogmassa? Det är så jävla pinsamt. Så jäkla pinsamt. Skitsamma, jag är i alla fall väldigt nöjd. Jag tog mig till final. Jag är i final nu. Det andra som jag reagerade över är att jag ser väldigt, väldigt sur ut. Stå så här. Nu närmar sig. Nu är det final. Alltså så extremt konstigt när man kom in sen i tinget och fick se alla människor igen liksom, när de hade pimpat till sig eller typ var fräscha liksom. Dags att ta reda på vem som vinner Farmen 2020. Vi tar in våra finalister och se vem som blir årets farmare och en 500 000 kronor rikare. Alltså jag minns det som igår. Nu är jag verkligen superladdad. Jag är så redo på tävling och jag ska visa Sofie vad jag går för. Det skulle betyda så otroligt mycket om jag skulle ta hem det här och vinna hela Farmen. Jag tävlade i första tinget och Johanna satt på läktaren som Pippi. När jag åkte hemifrån sa min dotter till mig: mamma, du är världens starkaste. Du är starkare än Pippi. Idag tävlar jag mot Pippi och jag ska vara starkare än Pippi. Det är sånt fokus. Finalister, Sofie och Johanna, välkomna till tinget. Alldeles strax kommer ni göra upp om vem som blir årets farmare och en 500 000 kronor rikare. Hur känns det att stå där nere, Sofie? Svinbra. Hur känns det att stå bra vid Johanna? Det känns jättebra. Det är en tjej som är inne här åt. Johanna? Mm. Hur är din känsla? Det är lite skrämmande, men skit. Det är lite skrämmande så, nervös. Så får mig rädd. Ja, lite. Jag var jättenervös. Finalen kommer gå till så här. Ni kommer upp i 3 stycken kamper. Kannan, husförhöret och yxan. Kannan, så himla tråkig tävling tyckte jag faktiskt. För det är så tråkigt att titta på. 15 sekunders försprång per gren som ni får användning av yxan. Har ni förstått? Ja. Men som jag sa i min tidigare video, så var, hade precis regnat, så golvet var väldigt, väldigt halt. Kämpar, gör det redo. Alltså jag går in i att jag står där just nu, det är helt sjukt. Kannan går till så här. På mitt kommando greppar du tag i kannorna och håller dem så länge som sitta här bredvid, han är helt tyst. Den som orkar längst vinner och har 15 sekunders försprång. Du får inte ha det. Har du förstått? Ja. Kör! Alltså jag hade ju tänkt mitt finger och det här är verkligen inte min tävling alltså. Det är tråkigt att bara stå och hålla liksom, jag hade velat haft lite fight. Kör!
Alltså jag minns att jag kollade på Johannas händer och kände så här, hon kommer att tappa det för mig. Hon kommer att tappa. Jag ska inte titta på Sofie. Jag ska inte titta i ögonen. Jag ska inte titta i ögonen. Det är bara att fokusera och gå in i mina tankar och bara hålla det här järngreppet jag har. Det finns inget annat. Jag ska inte släppa. Jag känner mig stark i händerna. Jag tycker att hon står och dallrar. Jag tänkte bara släpp Johanna, släpp kameran nu. Jag kommer inte alls ihåg hur länge vi stod, men det kändes ju jättelänge. Jag tappar ju känslan i min jävla höger hand. Jag känner inte min höger hand längre. Jag har domnat bort. Fan, jag tänker inte släppa en halv miljon. Vad för den där jäkla känslan, alltså, fy fan vad illa det kändes. Grattis Johanna, det betyder att du har 15 sekunders försprång i yxan. Sofie, om du vinner nästa utjämnad. Vinner du däremot Johanna så har du 30 sekunders försprång. Gör du redo för nästa kamp? 15 sekunders försprång. Ni har 5 minuter på er. Kör! Det enda jag tänker nu är att jag måste också få 15 sekunders försprång så att vi nollar ut inför sista grenen. Hon ska inte få starta 15 sekunder. Hur ringer farmen Sussi mitt i final? Jag hinner inte svara du Sussi. Jag är upptagen. Och jag minns att jag var så jävla stressad. Jag kände sån press över att ta igen de här 15 sekunderna. Alltså 15 sekunder låter inte så mycket, men det är mycket i tävlingssammanhang. 10 sekunder kvar. Det här var svårt. För att vinna den här tävlingen gäller att vara den första som är ensam om att ha rätt svar. Det betyder att det kan vara avgjort redan efter första frågan. Blir du avgjort är ingen som får en fördel efter den här grejen. Johanna, vad har du svarat? Salvia. Sofie? Salvia. Rätt svar är Salvia. Jag var så osäker på flera av valen. Lipsticka. Vissa var ju självklara, andra var ju bara helt... Lipsticka. Random. Det var någon som jag ändrade i sista sekund också. Anna, vad har du svarat? Jordgubbe. Sofie? Jordgubbe. Jag svarar jordgubbe. Nummer 4, vad har du svarat Sofie? Rosmarin. Den här. Rosmarin. Jag svarar rosmarin. Vi satte den. Johanna börjar rabbla upp skylt efter skylt. Och vi har båda två rätt. Jag tänker helvete, jag måste komma ikapp. Vi nollar ut den här 50 sekunders sparken. Det finns en anledning efter en final, verkan. Alltså jag är sista så stolt fråga. Över att jag kunde alla de här. Och jag är så imponerad av Johanna också. Det är bara så här, wow. Vitkål. Kom igen nu Johanna. Sista frågan var fel. Johanna. Vitkål. Jag svarar vitkål. Det betyder att ingen vinner någon försprång i det här. Nästa yxan och där börjar du med 15 sekunders försprång, Johanna. Finalister, är du redo för att avgöra det? Och det är så sjukt att sitta och titta på det här, för jag känner att jag står där just nu. Yxan går till så här.
Alltså titta på den här stocken, den är ju för fan huge. Ringen som finns fast runt den. Först att ta loss ringen och hänga den på stolpen bakom er vinner. Och jordens farmare. Johanna, du startar på din första signal. 15 sekunder efter startar du Sofie. Har ni förstått? Ja. Ja. Finalister, du är redo. Nu gäller det. Johanna, kör! Alltså det ser ut som att det inte händer någonting. Men ni förstår att det här är liksom extremt tungt. Extremt tungt. Kör! Och yxjäveln fastna och det gick åt helvete. Jag ser det i dubbla kraft. Jag hade inte bra teknik, alltså jag hade verkligen inte det. Men jag körde, fy fan helvete. Aldrig varit så trött i hela mitt liv. Fy fan vad jobbigt det var. Så är det extremt tungt. Om ni kan se gåshuden på mina armar just nu, det är något helt sjukt. Det går att se det, det bara. Så jag måste ta i med min kraft mer i varje slag för att det ska hända någonting. Jag är så sjukt trött. Yxan slinter. Hur fan ska jag orka? Jag orkar inte mer. Jag ger upp. Men nu skiter jag i det här. 500 000, ta dem jag har. Jag måste bara fortsätta slå. Jag måste fortsätta slå. Hur ont det än gör, hur jobbigt det än är, jag kan inte andas, men jag måste bara fortsätta. Vad håller jag på med? Varför är jag här? Jag skulle för fan vinna. Jag har inte varit här i 2 månader för att åka ut för att jag är trött. Jag hör hon på läktaren bara står och kör. Kör, kör, kör och jag börjar köra i takt till deras läte. Jag minns det som igår, jag minns det som igår. Alltså jag är så jävla trött. Alltså det ser så långsamt ut. Det ser så sjukt långsamt ut, men det var så jävla tungt. Alltså det känns så jävla bra! Fy fan vad skönt det känns! Åh, shit. Alltså jag är så jävla stolt över mig själv. Jag vet inte vad jag ska säga, jag är mållös. Jag har varit på den här gården så många veckor och kämpat och slitit jävel. Så vinner jag.
hela jävla skiten. Fy fan vad det känns bra. Alltså det här är så momentet. Kristoffer. Hej älskling. Hej du. Jag vann. Jag vann hela skiten. Jag visste det. Du ser alla grejer. 500 000. Jag har huggit jäveln. Jag har stått sin i helvete. Jo. Johanna. Ah, shit. Vad fy fan. Tack. Så jävla sjukt. Känns ju helt jävla sjukt att jag har haft flest amuletter. Jag har gjort allt som man kan tänka sig på den här farmen. Allt ifrån att mjölka en ko till att köra en vagn, till att vara storbonde, till att vara första kämpe, till att vara andra kämpe. Till att vinna farmen 2020. Yes. Det där var mäktigt alltså. Jag hoppas att ni gillade det här klippet. Glöm inte att trycka på gilla. Följ mig på YouTube och Instagram. Nu ska jag gå på sociala medier. Ha det bäst, hej.